halloj. Hej Roland, det är Ditte här. Ja, hej. Ja, jag ringer angående Åkes bortgång. Ja, det var oväntat. Det var chockerande oväntat, eller hur? Ja. Han var så glad och full av liv och alltid på G. Medan, ja. När han inte hade sina depressioner såklart, det hade han ju också. Mm. Men känner du till att han skulle haft någon medicinskt tillstånd? Nej, det har jag inte noterat. Nej, och han har inte berättat det till mig heller. Nej. Han verkade varit frisk och kry. Ja. Men det verkar ju inte som att någon av vännerna bryr sig om begravning. Jag vet inte om det har varit ens. Alltså Nej. Lämnat över till systern eller någonting sånt där. Eller? Nej, där har du fel. Det är väldigt ombrytt i så fall. Jaså. Ja. Jag har inte fått något meddelande. Begravningen är 18 december klockan 2. Jaha. Katarina. Jaha. Nej, för att jag tycker att jag borde sjunga på hans begravning. Japp, och det finns en hel del människor, för han är ju verkligen en väldigt social. Ja, han hade ju möten hemma hos sig kring sina födelsedagar och pusslade ihop folk. Och sista gången han fick mig spark i baken var att jag åkte, han meddelade att det var ett seminarium om 5G-strålning i Hjärna. Så jag åkte ner där och lyssnade och det var ju väldigt intressant. Han gjorde otroligt socialt arbete. Han ringde runt människor och, ja. Och ordnade verkligen sammankomster. Och, ja. Vi var ju där alla, jag var ju där också. Ja, men däremot så först sa han att han skulle stå på en lista på Gröna Kristna, men det pallade han inte med, så det avvärjde vi sen. Det var redan tryckt, men vi delade aldrig ut den där. Ja. Ja, men där hade vi ju lite olika strömningar, för han var ju engagerad i vår urfolksförening också. Ja. Och i urfolksföreningen där är det ju faktiskt så att de kristna har ju... Ja, man kan inte ta dem som en grupp. Det finns goda kristna, det finns onda kristna, precis som i alla andra. Nej, men kristna har tagit över alla urfolks föreningshus. Och de ger inte någonting till hedningarna. Det bara är så. Det är totalitär styre. Jo, alltså det finns de här Sydamerika, de här... Alltså den katolska kyrkan har ju blivit en överklasskyrka, och så kommer det då pingstkyrkan in eller liknande sådana där, och så blir de, som du säger, auktoritära och har massa gammaldags dogmer som de ska tvinga på folk. För det är det Åke jobbade med i somras. Han hjälpte mig väldigt mycket för att få igång bygge av urfolksföreningshus här i Jordbro. Ja. Så det är därför kanske han också var lite kluven och kunde inte hjälpa dig med Gröna Kristna. Vänta, jag ska byta telefon så ska jag skriva dit begravnings... Ja. Ett ögonblick. Ja. Ja, det är totalitärt. Ja. Det ska vi se, du sa den 18 klockan 2. Ja. Men han var ju väldigt mycket med de kristna. Han var ju på Katarinakyrkan varje helg. Precis, ja. Han är ju... Men var han med där säkert i församlingen? Nej, han hörde väl formellt i en församling där han bodde, men där var han ju inte aktiv. Men vet du någonting, alltså
alltså vem som ordnar begravningen och sådär, alltså man, ja, kan ja. Man ta kontakt med dem och ja, ja. Jag har ju försökt ringa honom hela november. Jaha. Och har inte fått tag på honom, så jag trodde att han hade gått i sin depression helt enkelt. Jaha, ja, ja. Och han har ju sådana nedgångar. Ja, ja. Men så nådde jag äntligen honom och jag blev så överlycklig, men det var inte hans röst och det var Mats eller Mattias, han som är någon slags spirituell människa, lite yngre än mig. Mm. Och han berättade då att Åke Han hade övertagit Åkes telefon eller så. Ja, ja, så han bär på hans telefon, vilket är jättebra. De kommer förlänga abonnemanget så att alla som ringer kan få veta. Ja, ja. Och men det är Magnus som är dödsboförvaltaren. Magnus. Ja. Han bodde hos Åke då och då. Han är från Örebro kanske. Eller någonstans där. Han kom en vecka i månaden nästan. Till Stockholm. Ja. Väldigt regelbundet. Mm. Så han hade nycklar och allt. Tror jag. Men det är Åkes syster som är ju då släkting som är rättsligt beordrande. Så hon har beordrat Magnus, men själva systern kommer inte till begravningen. För hon bor i Kanada. Jaha, jaha. Men har du några kontakttelefonnummer som jag kan rota på här? Ja, ja, absolut, det har jag. Men jag ska ge dig. Men jag ville jag har faktiskt väldigt tunga funderingar över hur han dog. Och jag ville vädra dem med dig. Orkar Jaha. Du med det? Oj då. Jaha. Orkar du med det? Ja, ja. Det. För så här är det. Att det är mycket märkligt att han checkade ju in på Sankt Göran. Och samma dag hamnade han på Karolinska med aorta, med stora aorta brystningen. Ja. Neurismen eller någonting heter det, va? Ja, jag kan inte så mycket. Men i varje fall den stora aortan vid hjärtat sägs ha brustit. Mm. Mm. Så han fördes till Karolinska och det är ju jättetung diagnos. För bara 10% överlever sådana där bristningar. Mm. Men han räddades och opererades mycket väl. Sägs det. Och återhämtade sig fort. Och skulle skrivas ut snart. Du vet hur de är på sjukhusen numera. Mm. Men så sägs det att det hade hänt en till. Men på sjukhuset också, du vet. Mm. Det hade kommit andra bristningar, sägs det. Och, och förmodligen har de inte ens opererat då. Mm. Men det sägs att hans kropp är ju uppskuren och så vidare. Så han, men han, dessvärre är också att vilket är konstigt i det hela är att han var här i Jordbro dagen innan han checkade in. Och samma dag som han checkade in så var han på rättegång. Hos någon Agneta tror jag hon hette. Som ja, Forslund som de försöker vräka på helt orimliga grunder. Det är fruktansvärt tragiskt. Alltså, Agneta är en sån hjärtegod människa, vet du, och så bor hon, och det här har jag träffat på bekantskapskretsen förut, så bor hon i ett hus som, där andra lägenheter har köpts till ett
boendekooperativ, och då använder man alla tricks för att få ut dem som har en lägenhet som inte är köpt, för då får de ut miljoner för att sälja den. Alltså. Det är jätteäckligt. Så de har alltså suttit och noterat allting de kan använda mot henne då, och så har de kört en arsenal i rättegången. Alltså hon har varit vänlig mot och hon har låtit ett romskt tiggarpar komma upp en gång i veckan för några år sedan då, och tvätta sig och så vidare då. Och det där har då liksom påstått att hon har bedrivit en hotellrörelse, va? Och sen var det en sån där sak i rättegången. Jag var inte där, va? Men någon berättade alltså att hon anklagades för att ha låtit en rom hälla sopor i rabatten då, va? Och då var det så här, va? Att hon hade någon krukväxt, och då sa hon till en god vän, en svenska som har långa kläder, att lägg den där busken, för den ska ju komposteras, den ska inte hamna på en soptipp. Yep. Och sen massa sådana där små grejer då som har rullats upp, och så har då rättegången dömt att hon ska vräkas, och det finns inget överklagande. Och den där domaren får sin del av det hela? Det vet jag inte. Det tror jag inte, men man vet aldrig. Det är helt säkert nu. Det pågår totalt fruktansvärt. Men tydligen var, när jag pratade med henne för några veckor sedan, så sa hon att vår hyresgästförening hade upptäckt, tror jag, att hennes sambo har ju bott så länge i den där våningen att de måste ta en process mot honom också, tyckte hon sa. Men jag tror att det är hopplöst, alltså, och hon har ingenstans att ta vägen, och hon har ju låg pension och sådär, så att det är verkligen, alltså, när jag jobbade på Miljömagasinet så var det en sydamerikansk kvinna, och hon berättar liknande historia, alltså att hon... Men vi går inte i den. Ja, nej, okej. Okay, men okej, okay, så hur gammal är hon, Agneta? Hon är nog född 43 eller sånt där, så ett eller två. Och hennes sambo bor också där? Ja. Och när ska de vräkas, du vet inte, nej? Nej, jag vet inte. De kommer ju överklaga det här, det kommer ta tid. Nej, det går inte att överklaga. Nej. Domstolen sa att det finns ingen överklagan. Det är jättekonstigt. Men det är precis så när de tog mitt barnbarn. Jag kunde inte heller överklaga någonstans. För jag var inte part i dom i saken, sa de till mig. Jaha. Och när jag skulle hjälpa dottern att vara hennes ombud, då var jag för nära part i saken. Därför jag fick inte vara ombud. Ja, där ser man. Så är det. Det är organiserad brottslighet det här. Ja, det pågår krig genom de här systemen, och de mördar oss, som du ser. För... Ja, men du var misstänksam alltså att någon skulle ha velat få röja undan Åke då? Det finns den möjligheten. Jag kommer gå till polisen med det. Men jag vet inte om han var tillräckligt kontroversiell för att någon skulle öda krut, så att säga, på riskera. Jag tror att för det första så var han tillräckligt kontroversiell, för som sagt, hedningar har inte ett enda föreningshus i Sverige, och han var den människan som hävdade urfolksrätten att bygga föreningshus i Jordbro. Jaha. Och det finns video om det. Förresten, kan du ordna föreningshus till hedningar i Stockholm? Ingen aning. För du sitter ju där med kyrkjävlarna. Som har tagit alla Odenplan och Torsplan, och allt har de tagit ifrån människorna. Men, så det här kommer nu att fällas upp. Det här kommer att utredas. För det kan ju vara Vatikan Assassins. Och ifall jag dör snart, då vet du.
jag har berättat till dig. Ja, ja. Så jag vill att ni... vad som behöver göras nu innan han begravs är att vi behöver faktiskt fixa några människor som vi litar på för att gå och kolla om han har inte heller plockats på organ. För det kan hända att det har ingenting med hedningar att göra, men det är helt enkelt den här organplockarmaffian som har infiltrerat sig i våra sjukhus. Mm-hmm. Och det kan hända att det är helt enkelt organplockarmaffian. Och att de har metodiken på, för det är mycket misstänksamt att han blev dålig på Sankt Görans sjukhus. Han kunde ha fått någonting som utlöser det här. Och sen är den här diagnosen väldigt faktiskt lämplig för organplockarna. Mm. Den är ju perfekt. Sankt Göran är ju ett privat sjukhus. Ja, och den är känd också att de har mind control avdelningar för CIA och allt möjligt. Oj då. Och Mossad och you name it. Men det som vi, som är, vår plikt är ju faktiskt att gå och kolla att hans organ är på plats. Mm. Men när det gällde Åkes begravning så menar du att jag ska ringa hans mobilnummer? Eller hade du något annat telefonnummer? Men kan du avsluta samtalet först om viktigt ämne? För ifall Åke är plockad på organ så måste det brottet avslöjas. De kan tjäna 1 miljon kronor på en människa, organplockarna. Ja, och, alltså, jag tror ju inte att du får någon respons hos polisen och det, liksom, om en sån sak har skett så är det ju så många involverade som skyddar varandra så att du får liksom ingen... Men om vi låter dem bedriva sin verksamhet ostört, ja, då kommer ju snart din dotter drabbas eller någon annan. Ja, nej, alltså du... Du menar att man skulle kräva en ny obduktion på att se om organen finns där? Ja. Och med anhöriga vittnen närvarande. För de kan slänga in grisorgan och allt möjligt. De är professionella. Ja, nej, jag tvivlar på att vi har kapaciteten att få det. Men vad då? Du hör ju till Kristna kyrkan. Du har ju för fan all kapacitet. Ni har tagit alla resurser. Du överskattar min position. Alltså, jag är den enda opponenten utav 26 valda i Saltsjöbadens församling. Så tillhör de 25 andra en grupp. Och jag är oppositionen, så att säga. Och det har resulterat i att de har flyttat upp alla besluten från fullmäktige till styrelsen där jag inte tillåts ha insyn. Så liten är min makt. Ja, men ändå. Det är kyrkans ansvar. De har alla resurser. Och det att... Jag ser inte hur vi skulle kunna koppla in... Det är väldigt enkelt. Det är väldigt enkelt. Vi måste ha kontrollfunktion över de här processerna. Det måste finnas kontrollanter. Ifall det finns inte kontrollanter, då kommer det att ske för fruktansvärd utveckling. För det är allmänt känt nu att organhandlarna håller på att överta sjukhusen. Har inte du blivit uppringd av USA hälsoförsäkringar? Nej. Vi har blivit uppringda. De erbjuder nu att hoppa till USA hälsoförsäkringar. Så det är USA som håller på att ta över våra sjukhus. Ja, alltså jag är ju väldigt emot de här privatiseringarna. För det är, därmed har den ekonomiska demokratiseringen upphört.
alltså när vi hade inom det offentliga så har vi haft en teoretisk möjlighet att påverka, men när det är privata bolag så, ja, så kommer vi inte åt, och det är så många komplikationer där som jag aldrig hör diskuteras. Det är till exempel så här att de privata bolagen de behöver ju inte göra offentlig upphandling. Så de sparar miljoner i det är en oschysst konkurrens. Va? Och dessutom kineserna har fått pendeltågslinjerna, och det är ju utländsk makt som kommer in. Och sen, vad sa du? Att... Kineserna har fått till exempel pendeltågslinjerna, och det är utländsk makt som kommer in. Ja, du menar att de administrerar SL numera då? Så att säga, och det gick genom offentlig upphandling? Ja visst, alltså, det där är jätteskumt. Det här är krigsprocesser som ifall... Och nu är det dessutom totalförsvarsövning utlyst från 4 november. Och, ja, ja. Och den kommer pågå hela 2020. Och den räknar de inte med någon solstorm eller att vi ska ha mat och vatten. Och det är väldigt lite alltså. Nej, precis. Precis, men nu tar vi bara den här frågan. Så inom den kan man också utlysa att man måste kontrollera processen. Att inom totalförsvarsfrågan kan man utlysa att sjukhusen inte ska tas över av organhandlare. Och kan man få kyrkan på det viset in? Och för det behövs få in människor. Jag kan inte göra allting. Nej, men alltså jag känner att det där är en sak som inte jag orkar med. Jag har för många bollar. Men vad kommer du säga när din dotter drabbas näst? Jag bara känner att min dotter kan drabbas av det här. Ja, nej, alltså de flesta människor är ju alldeles för omisstänksamma. Allt är redan övertaget på många sätt. På många sätt så bor vi i dödsläger redan. Mm. De transformerar våra samhälle till dödsläger helt ostört ifall vi inte har kontrollorgan. Så fundera på det, hur vi skulle kunna fixa någon slags kontrollorgan tillsammans. Mm. Och jag kommer gå till polisen förmodligen om 2 dagar. Har inte du varit där flera gånger förut så att de struntar i dig? Eller? Nej, de struntar inte i mig. Jag har ju fullt stark status. De vet att jag för fram saker. Det är snarare att brottsligheten inom polisen, vilket finns väldigt utvecklat. Ja. Ja, ja. De känner också till mig. Men de vet ju att det är alltid väldigt genomarbetat det som jag lämnar in. Det de struntar i saker, det gäller alla. De utreder inte 80% av brotten. Nej, det där är ett problem. Alltså, jag, bara som ett exempel, att jag har fått en 20-30 paket skickade till mig som är beställd av någon galning. Som jag inte vet om den är bara allmän galning eller någon som vill skada mig. Va? Yeah. Och vid ett tillfälle då så kunde en av de här beställarna uppge ett mobiltelefonnummer. Det kan ju vara ett sånt där lös abonnemang, va? Men jag tror ju alltså att den är ju kopplad, ett mobilnummer är kopplat till någon operatör, och den operatören skulle ju kunna tala om för polisen antingen vem det är eller stänga av den telefon. Men ja. Polisen la bara ner utredningen då, som vanligt. Min dotter Agnes blev bestulen på hela hennes aktivitetsersättning i 2,5 år. Oj. Av en polisdotter. Och utredningen laddes inte ner. Den är bara förhalad redan i 2,5 år till. Oj, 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 oj. Ja.
Så det, vi är där att ifall vi inte börjar kontrollera de här sakerna så är det kört faktiskt. Och det kan hända att redan om 10 år det kommer inte finnas människor i Stockholm överhuvudtaget. För de kommer sätta upp 5G. Om de sätter upp 5G och fortsätter med de där... Nej, men det, jag kommer ihåg en gång, det här var ju länge sedan, det var 1970 ungefär, va? Så var det en bil som inte fällde ut riktningsvisare för mig och som svängde och jag cyklade, den körde omkull mig. Ja. Och sen åkte den därifrån. Ja. Och då hade jag bilens färg på min cykel. Så jag gick till polisen och så bad jag polisen komma ut och titta på cykeln. Nej, vi återkommer med en utredning om någon månad eller något sånt där. Va? Jag var alltså tvungen att ta en tejpbit och ta loss färgen från min cykel och lägga till rapporten då. Va? Men det där lades ner då därför att den tid de hade stipulerat att jag måste komma för den där utredningen som de hade kunnat göra på en gång. Va? För att det var så lite. Det var... Så det blev ingenting av det heller? Nej, utan den där bilägaren gick fri. Ja, så det är inget nytt alltså. Polisens fruktansvärda arbetssätt. För det där var ju väldigt flagrant alltså. Men då påstod den där föraren att jag hade vinkat till honom att han kunde åka eller något sånt där, va? Ja, helt, va? Ja, fint, ja. Men hörru du, så jag ber dig att du funderar nu på vilka människor skulle kunna gå och kolla. Nej, men abduktionen. Jag orkar inte med den grejen, jag har för mycket grejer liksom. Vad är det som du är så upptagen med? Ja, det är mycket. För de här sakerna måste göras. Annars kommer de ta över våra sjukhus. Och ingen kommer våga gå till sjukhus längre. Och då är det för sent. Och de kommer sätta upp 5G. Och då är det för sent. Vad räknar du med, alltså effekten av 5G, är det något annat än att vi blir zombieslöja, eller tror du att de kan använda systemet för att raffinerat manipulera oss? Jag menar, nu man ser ju då på kommer det, forskningen att man kan... Man kan avläsa folks tankar och då kommer det inte vara längre möjligt att gå ens ut på gatan utan att bli skadad. Okej, okay, ja. Nej, men du blir skadad i ditt hem också därför att de behöver sätta upp där. De blir mycket närmare avstånd. Och jag bor ju tack och lov i en betonghus. Med armeringsjärn, okej, okay, ja. Och jag har satt upp diverse plattor på fönstren. Men ifall... Vem kan du rådge mig? Vem skulle kunna vara lämplig att gå och hjälpa och kolla den här åkerobduktionen? Du var ju på hans födelsedag. Mm. Vilka människor... fanns där? Jag har inte namn och kontakt på dem, så att men gud, ni har inget att nysta på. Nej, men gud, ni är ju helt galna allihopa. Så här pratar ni om era kompisar. Ingen utreder deras död. Man kan mörda era kompisar helt fritt. Och ingen kommer ens att kolla någonting. Om vi gör så här så kommer det ju gå åt skogen med mänskligheten. För de har ju planerat nu att införa... Det som är grejen med 5G är att de inför robotar. Du vet drönare? Ja. Har du sett Boston Dynamics robotar? Nej.
Skriv upp det. Boston Dynamics. Ett ögonblick ska vi se. Är det något man hittar på YouTube då eller vadå? Du hittar, det är ju ett militärt... Vad sa du? Det är ju ett amerikanskt militärt bolag, Boston Dynamics. Du får ta det, Dynamics uppfattar, men det första uppfattar Boston, inte. Boston, B. Boston, staden, ja. Boston. Ja, Boston Dynamics. Ja. Robotar. Mm. Och de har en sån där Atlas, den roboten heter. Och vad anser du att de ägnar sig åt? Ja, det är ju precis som i filmen Terminator. Det är egentligen så den där filmen Terminator med Schwarzenegger beskriver. Ja, det är en film som heter Boston Dynamics, eller vadå? Nej. Det är ett amerikanskt militärt bolag. Okej, okay, ja, men... Som arbetar tillsammans med att skapa det här Skynet. Som från satelliterna de strålar 5G. Ja. Och Terminator-filmerna har ju varnat människor om det. Att det förbereds det här Skynet. Som... Alltså ur energisynpunkt är det ju vansinnigt att folk ska börja titta på filmer överförda när de kan sitta hemma och ha en bredband. Fiberöverföring som drar... Det finns ingen logik, det finns inget behov. Det här är ett vapensystem. Ja, just det. Nej, men alltså det här med 5G, det är väl så att 1% av befolkningen gagnas av det där och sen lastar de kostnaderna och skadorna på oss andra 99%. Alla kommer så småningom behöva betala ett abonnemang för 5G och de har klart. Men nu uttrycker du dig civilt, men man måste övergå till militära uttryck här, för det är inte läge för civila uttryck längre när det pågår sån här omfattande, alltomfattande attack. Och hela den här tekniken kommer från militären. Den har skapats för militär anledning. Men alltså på vilket sätt, alltså vi har en allmän fördömning utav strålningen. Och redan 1973 redan hade WHO en konferens om skador på grund av elektromagnetisk strålning i Warszawa. De vet vad de gör. Det är inte så att man måste utreda det här. Utöver att få alla att bli zombieslöa, finns det direkta psykologiska raffinerande? Det är inte psykologiska, det är fysiska. Det är typ kokta hönor värper inte ägg. Så är det. Men alltså syftet med det då, alltså är lätt att syfta, det är att inte få det är en avrättning. De skapar avrättningsplats. Det här är dödsläger. De transformerar våra städer till avrättningsplatser. Så enkelt är det. Det här är en militär process. Och varför? Vad vinner de på det? Därför att de har redan fått, precis som vi tillät att arbetshästarna slutade, slutade avlas. Så är det nästa läge. De behöver inte människor längre. De slutar avla människor. Och de som är där, de ska avkoka helt enkelt. För de har robotsamhället redan klar snart. Det är ett överklassamhälle som inte behöver underklass. Då. Ja, men det är inte överklass. Överklass också kommer att steriliseras. De steriliseras också. Jo, men jag menar en ekonomisk överklass, alltså miljardärerna. Det är helt enkelt, vi vet inte vem är där uppe, men ett är klart att de vill mörda 99% människor. Mm. Precis som vi faktiskt mördade arbetshästarna. Mm. Och nu när de kommer att stänga av el som de redan gör i Kalifornien. De stängde el åt 5 miljoner människor i Kalifornien den här hösten.
Ja, fast argumentet var väl alltså att elledarna var så dåligt underhållna så de tände nya bränder. Det var det argumentet man Men det där är ju direct energy weapons. Det här är inga naturliga bränder. Det här är direct energy weapons skapad krigföring. Mm. Så det här är krigsattack. Och den pågår överallt. Men du menar att inte bara i Kalifornien utan även bränder i Sverige kan uppstå då utav, absolut. Utav planering så att säga. Ja. Den här sommaren har de bränt överallt. Australien, you name it. Australien, de brände precis på det där stråket där de vill bygga nya tåglinjen. Och i Kalifornien likadant. De bränner i områden där de har planerat. Men alltså en tåglinje utan folk är ju ingen vinst. Nej, men de ska lägga ut den där Australien tåglinje där på kusten. Och där finns massa privata fastigheter som hade sagt nej. Ja, just det. Men du menar att den är lönsam som godstransport även om människorna försvinner. Så att det är ju människor som åker tåg mest. Men de kommer ju ändå mörda bara cities från början. De klarar inte av att mörda alla. Det är bara storstadsfolk som åker först, va? Mm. Och de behöver den här passagen. Det heter conservation projects. Conservation projects. De kommer att utveckla. Vem myntar ordet conservation project? Det här är FN. FN är ingen. De har övertagit FN och driver allting genom FN. Ja, när man skulle just det, en gång i tiden skulle man lägga ett atomkraftverk här i Saltsjöbaden i ett naturvårdsområde. det är intressant att jag blir påminn om det här, hur vansinnigt. Alltså då sa de att det fina var att det skulle Badviken kunna användas även på vintern av spillvattnets uppvärmning. ja, det var ett synpunkt på naturvårdsområdet. Och det är därför de driver människor bort från landskapet. Och Sverige har förlorat sin självförsörjning totalt. Och in i storstäderna villkoras människor där de kommer nu avrättas. Och det här var ju ett väldigt smidigt sätt att börja kontrollera sjukhusen. Men ifall inte du har tid för det så har jag inte tid för dig heller. För jag måste hitta människor som är inte okapabla. Försvara sitt folk och sitt land. Det är vår medborgarplikt att försvara vårt land faktiskt och vårt folk. Och kontrollenheterna måste skapas nu. Och för de ska inte stjäla vår stat och skapa korporationer och stjäla allting från oss. Och nu får du den där telefonen till Magnus. Men, okay. men du ska veta att Magnus har själv då cancer. Jaha. Så han har blivit lite sliten nu den här månaden som han har hjälpt med Åkes grejer. Ja. Så han behöver hjälp också. Och jag blir inte förvånad ifall han inte svarar och har stängt av. För jag sa till honom att han måste vila ett par dagar. Mm. Och stänga av telefonen. Men det är två personer att prata, Mattias och Magnus. Eller är det samma person som råkar säga? Mattias ringer du bara genom Åkes telefon. Ja, okej. Okay. Och Magnus är ju hans dödsboförvaltare. Ja, okej. Okay. Och han hade numret? 070. 070. 454. 454.